lo quieren. Os dije yo que este cambio. Höger fem öppnar lång. Vänster två där framme. Höger tre. Höger två. Håll ut höger. Vänster två. Höger 5 nyper till höger 2. Höger 6 lång. Har du vänster 4 nyper 2 minus. Nyper 2 minus. Höger 3. Höger 3. Vänster 3 över spåret. Höger 2. Vänster 3. Vänster 2 minus nyper här nere. Har vi höger 3. Höger 5 nu, så har du höger 3. Har du guppet efter höger 3 här. Högerlättan här nere. Kommer det lösa stenar någonstans här uppe? Och till höger om det. Vänster 2 minus lång. In i chikanen och sen. Höger rätt där nere. Vänster 4. Vänster 3 efter den här. Höger 5 lång. Till vänster 2. Höger 3. Höger 2 nyper. Vänster 2 nyper. Höger 5 nyper 2. Höger 6 lång. Och vid vänster 4 nyper 2 minus. Smalt. Höger 3. Höger 3. Vänster 3 över spåret. Höger 2. Vänster 3. Vänster 2 minus här nere nyper. Höger 5. Det är höger 3 framme. Över guppet. Det är gott sten ner. Höger 1 lång här nere. Ja, bra. Vänster 2 minus. Vänster 2 minus lång. Har vi chikanen. Så upp vänster i målet.